baby. When your heart got broken. Oj, oj, oj. Vilka snygga killar. Vad gör ni för någonting? Skala svamp. Skala svamp? Sexigt. Vad ska ni göra på middag? Nyårsmiddag? Det blir en risotto bianco. Vad betyder bianco? En blank, vit. Med mums. Och sen så får vi på att förbereda mushroomsen här, va? Ja. Vi lägger på lite det. Sen ska vi göra lite tagliata, helgrillat kött. Sen så håller vi på, kan vi titta i ugnen, håller på att baka. Men okej. Okay. Vad säger vi, 2018, mer killar i köket. Yes! 2017 var det bara en kille i köket hela tiden. Det är sant. Alltså, i alla fall. Ni har hittat era nyårskostym. Vad ser Max sen? Vi tre matcher. Åh, snygga. Creepy. I love it. Är det nyårsfest ikväll? Går det bra, host? Hostess with the mostest. Hur låter du? Sexig. Sexig. Du är alltid sexig. Tack älskling. Vad hände? Jag klev på en glasbit. Nej, gulle. På nyårsafton. Ja. Det är hål. Det är hål. Vad fan händer? Det är nyårsafton, det är redan kaos här. Alla gör illa sig. Jag har tappat rösten redan, jag har munsår. Försök göra ordning oss. Någonting pipar, det är helt galet. When your heart got broken too, on a random afternoon. Yeah, we'll stop playing on fire. Är det astronaut? Pappa är astronaut. Det är varmt, tror jag, pappa. Wow! Wow! Den är imma igen redan. Det är bara upp. Okej, så här blir mitt hår. Och nu ska jag sminka mig. Drop it like it's hot. Dirty talk, dirty dance. She a freaky girl, and I'm a freaky man. She on the rebound, broke up with an ex, and I'm like Rodman, ready on that dick. I told her we'd ride out. Three, two, one, and go! Halstabletter just nu, men vi har jättekul på festen. Det här suger.
slutar kvällen på nyår. Jag pratar. Så här slutar kvällen på nyår. Mitt hår sitter fast här. Godnatt allihopa. Godnatt allihopa. Godnatt allihopa. Maybe we don't need a